Can you just have the ones with forward, yeah? Cast forward, yeah. Once. Kurt. Ja, ich hab das. Oh, what the fuck?
så jag slingar jag ska aktivt stiga det så jag med han så barnen får ju höger så det är så här till mig så alltså helt rätt rätt It's like you should have.